Du måste lära dig att prata ordentligt. Det är egentligen inte så svårt. Du måste lära dig att prata ordentligt, så att alla omkring dig förstår. Jag såg en intervju i ett tv-program om ungdomar som sitter framför sin data. De berättade att de inte motionerar som de ska och inte har fått lära sig att prata. Man behöver inte vara någon större detektiv för att förstå vad det är som är problemet. Det är egentligen ganska självklart. Fel på utbildningssystemet. Du måste lära dig att prata ordentligt. Det är egentligen inte så svårt. Nej, du måste lära dig att prata ordentligt, så att alla omkring dig förstår.